Bra. Han utsågs till sommarens stora turnékung. Han är en av Sveriges största artister. Och nu väljer han att lägga musiken på hyllan ett tag för att koncentrera sig på sketch-tv. Märkligt spännande tyckte vi. Vi bjöd in den galna finnen Markoolio! Ja, kitos, kitos. Är du nervös? Jag är nervös. Och lite nervös, eller? Ja, vähän. Kototta, men också det mitä mun pitää sanoa. Ja, ja, mina reagerar gestikelläs paljon kiireemmin kuin sinä. Jag kan säga så här om i smutten, eller? Ja, ja. Jag är från Estland, Marco är från Finland och vi gjorde ett litet spratt på det här i början. Det är väl lite så att du förstår lite mer av vad jag säger än vad jag... För jag förstår ingenting av vad du säger. Jag förstod i och för sig inte så mycket vad du sa heller, men... Okay. Men det låter ju väldigt likadant. Ja, visst gör det. För ett ovant öra kan det låta som samma språk. Mm. Så bli inte panikslagen där hemma i superfredagssoffan. grattis till jättesuccé-sommaren verkligen. 48 slutsålda spelningar. Mm. Grandfinal på Globen. Ja. Det var jättekul. Det var ju rätt tufft emellanåt. Ja. Att vi körde i juli så var vi lediga i typ i 3 dagar. Och det var allt? Ja, men det var kul. Ja. Globen var också rolig, fast jag var så jäkla nervös bara. Jaha, för att det var så stort eller för att han började brinna? Nej. Ni kanske hörde det, stuntmannen började brinna? Ja, han började brinna där. Men det var inte så farligt som pressen skrev. Utan... Ska alltid förstoras. Ja, visst. Mm. De ville säga lösnummer. Men han åkte inte sjukhus och fick en spruta och lite tabletter så fick han åka. Vi vill inte höra mer om det. Nej. Nej. Jag har hört om honom bara att han hittar på sina egna stunts och liksom höftar lite från höften. Så här, men det blir bra, 3 kilo dynamit här i håret. Det blir jättefint. Eller hur? Lite så. Han har inte gått någon skola eller något. Nej, fast han har rätt bra koll på det han gör. Det är han som även flyger in i trädet i Bidrar till fjällen-videon. Ja, just det. Om du har sett den. Ja. Fick han någon skada? Nej, nej, fan. Ja, okay. Han gjorde det på riktigt helt enkelt. Ja, ja. Nej, men var det inte så att han missade? Ja, man tycker sånt är kul. Okay. Vi vill gärna ha honom någon vecka här som prao. Du och Fredrik Granberg åker till Barcelona imorgon. Mm. Då blir man lite nyfiken. Varför ska ni åka? Vi ska åka och skriva på ett sketchprogram som vi ska göra. Just det. Det har jag läst om. Vad är det för? Är det insålt och klart? Ja, i princip. Okej. Okay. Till Grannkanalen eller? Precis, Grannkanalen. Okay. Och vi tänkte väl göra 8 program. Mm-hmm. Och det kommer vara rätt grov. Det är bra att det är det enda du vet. Ja. Att vi ska göra 8 program. Ja, men, länge så har vi faktiskt inte kommit. Alltså, du vet att det ska vara ett sketchprogram. Att det ska vara 8 program. Okay. Och det ska spelas in på riktig film. Ja. Inte på video. Utan. Extra dyrt. Ja, men det blir jävligt snyggt. Men ni har hyrt något, vad har ni? Ett stort hus. Jaha. Har vi hyrt. I Barcelona? Ja. Och det är bara du och Fredrik Granberg. Alltså det är Ronny eller Ragge? Någon av dem. Ragge är det. Ragge. Ja. Vi har även fotografen Harry med oss. Okay. Var en fotograf och sen stuntkillen. Som lite underhållande. Han är med och skriver manus. Ah, okej. Okay. Och sådär. Så det ska bli skitkul. Det är skönt att komma iväg lite grann och få skriva. Ja, jag förstår. Hur länge ska ni vara där? Jag är där i 2 veckor. Okej. Okay. Sen då kommer jag hem. Och hur ska det där arbetet gå till? Ja, vi åker väl dit mest för att göra skelettet. Bara liksom, vad vill vi göra egentligen? Mm. Hur ska vi göra det här? Men vi vet att det kommer vara rätt grov humor. Så det, som till exempel? Ja, det ska vara mycket bajs och sådär. Alltså det... det är grovt. Ja. Bajs funkar alltid. Ja, ja, men det är märkligt. Vi brukar köra med det också. Bajs. Ja. Jag har förstått att du och Fredde har en liten fyllelek där ni åker tunnelbana. Är det sant? Ja. Vad går den ut på lite kort? Den går ut på att man åker, det är tunnelbaneracer kallar vi för. Aha. Då åker man typ från någon ändhållplats ute på Vischan. Sen så hoppar du av i varje station. Aha. Så går du på lokalpubben eller Kina-krogen och tar en öl, sen åker du vidare. Okej, okay. Och på nästa gör du samma sak? Ja, precis. Så, okay. Så försöker man ta sig in till stan och vi har inte kommit in än. Okej. <Okay. laughs> Ja, det är mycket Kina-krogar och sådana här liksom... Ja, men det är rätt kul. Mm. Ja, rolig idé. Men jag har förstått att egentligen så ville inte du göra musik. Du ville göra sketch-tv. Ja. Det var det där bajsgrejen de gick igång på. Sen går det inte att stoppa. Nej.
Men jag har förstått att det här med musiken, det kom nästan i vägen för dig. Utan du ville ju just jobba med sketch-tv. Liksom. Ja, det var ju så från början. Att jag höll på mycket på Nacka Lokal-tv. Nacka Lokal-tv, om man ser det långsamt. Och där var vi, och jag hade några polare och vi gjorde ett program där. Uh-huh. Och det var mycket, vi gjorde lite sketcher, var lite så genomarbetade sådär. Men Nej. Det var mycket så att vi klipper på kameran, sen kör vi. Vad hade man för tittarsiffror där ute? Nej, det vet jag, kanske var 5-6 stycken. Kanske. Okay. Jag vet inte, jag tror inte det var så många. Vi har ju faktiskt grävt i arkiven, så vi har en liten grej att visa från Nacka Lokal-tv. Som för mig är helt obegriplig, men du kanske kan förklara vad det är vi ser om vi tittar någon här. Jag heter också Hanno Pekka Nikko. Jag kommer från Finland. Idag jag ska visa finsk mat till dig. Den heter finska bullen. Jag ska leta bullen. Finska bullen. Ja, det är finska. finska kocken Hanno. Okej. Okay. Han faktiskt så kommer jag utveckla den här figuren och han kommer även komma. I bajsprogrammet. Ja. Jaha, så då var det lite scoop här. Ja, absolut. Ja. Okej. Okay. Marco är från Orminge. Mm. Strax söder om Stockholm. Mm. En förort med många finska invandrare. Ja, det är ganska många finnar. Du växte upp där och gick skola där. Vad minns du från den tiden? Jag växte upp i ett område som inte kanske var det bästa. Och det var rätt struligt sådär. Mm. Jag har hört att du var jätte... Vi har en klassfoto på dig förresten. Mm. Vi kan titta hur det såg ut här. Det här är 9E. Hon är lite skön där snett framför dig med frisyren. Ja. Bettan. Bettan? Ja, Bettan. Hånglar du med henne? Nej. Eller jag kanske gjorde det ändå, låg så. Det är svårt att komma ihåg allting. Men då, jag har hört stories att du var jättemobbade folk och var jätteelak. Ja, någon sa så här, Marco slängde folk i papperskorgen och tände eld på deras täckjackor. Det är taskigt. Ja, fast det där är nog lite överdrift, tror jag. Okay. Ja, jag var rätt elak, men det var... Det var farligt sådär, men... Så, ja. Men det var rätt dumt. Ja. Har du bett om ursäkt då? Mot dem du var taskig mot? Nej, det har jag inte gjort än. Men du tar tillbaka. Du kan ju passa på att göra det nu in i kamerafyren. Jag ber om ursäkt att jag var dum mot er. Men den här sagan har ett lyckligt slut också. För att vi fick höra att när du var typ 15 eller så försvann du ett år och var borta. Och så kom du tillbaka och var en jätteängel. Mm. Och var jätteschysst och jättesnäll. Mm. Och då har jag fått höra att då... Boxades du i ett årskrig? Ja, jag hade en liten karriär där som boxare när jag var 15. Okay. Jag var rätt bra, det var jag. Jag hade bra nyp i högen, så Lasse Myberg. Okay. Vem var det? Han vann brons i OS i Seoul. Jaha. Och du boxades nu mot honom? Nej, inte mot honom. Han var ju min tränare då. Okay. Men jag var rätt bra. Men sen så skulle jag gå i match. Mm. Och då förlorade jag första ronden. Okay. Men jag var så nervös. Det blev aldrig nok, men jag var så nervös. Jag fick inte loss armar, utan jag stod spänd så hela tiden. Okay. Och han var rankad 8 i Sverige. Då hoppade han på mig, vet, och började veva. Då ställde jag mig så här. Så han träffade inte ansiktet så mycket, utan bara med spanskarna. Men domaren såg att liksom, jag hade ingen chans, att han var tvungen att bryta. Okay. Varför tror du att du förändrades? Jag vet inte, jag var nog rätt omogen. Men det är i och för sig fortfarande idag, men alltså, på ett annat sätt. Jag tyckte inte om skolan eller sådär. Så, och... Jag tror att det är många som tittar som inte heller tycker om skolan. Nej. Och som typ går i 9E. Mm. Har du något att säga till dem? Så hur de ska ta sig vidare? Ja, jag vet inte. Det känns svårt att liksom, nu ska studera. För att jag har inte själv gjort det, så att jag är inget exempel på det. Mm. Att om man studerar så blir man någonting. Men du är ett exempel på att det kan gå bra ändå, om man skärper ihop sig sen. Ja. Jag måste kolla hur finsk du är också. Ja. Jag tänkte att vi kunde avsluta intervjun med att äta lite finska pinnar. Ja, visst. Du kan ta en, vi kan momsa på varsin. Just. Jag ställer några kortfrågor. Mm. Var det längsta tid du suttit i din bastu? 45 minuter. Oj, det är länge. Mm. Var det värmen på? Ja, det...
Har du Nokia eller Ericsson? Nokia. Okay. Om det är hockey-VM? Finland. Finland. Och vad tycker du om de här? Jättegoda. Okay. Goda skakorna som finns. Tänkte att vi skulle avsluta med arga leken. Mm. Och där du får använda det och ha så många som du vill i munnen. För att det är ett slags handicap. Det gäller ju inte att börja skratta då. Nä. Och det är frågan om jag känner på det eller om du känner på det. Förstår du? Okej. Okay. Okay? Ska du också peta? Nej, du får ladda. Okej. Okay. Mm. Vi har inte börjat än. Jo, jag glömde fråga lite om din upp. Känns det bra? Du vill inte dricka lite vatten innan vi börjar? Nej. Markoolio, är du redo för arga leken? Börjar nu!